travarna inte undan. Bra, rätt. Nu kan du ta med baken och utsikt. Där, ja. Nu blev det lite övertälsigt, eller hur? Där blev det rätt igen. Bra. Jättefint. Saktar av en stund. Tappar. Duktigt. Ja, du vet någon att se, eller? Ja, vad är något? Strö lite te, du. Han är jättefin där uppe på kortsidan. Jättefin. Känner du det? Det är så att du känner rätt när det är bra, liksom. Och sen att du får en gung i stunden med så här mjuk, liksom en mjuk kalasig. Och sen kommer man åt sidan och så blir det lite för hastigt. Men då hittar du en till nivå där. Och det är viktigt att man vågar leta lite mer med. Så det är exakt på medellinjen. Om du tänker att du rider medellinjen. Och så rider du höger, vänster. Ja? Ja. Jag hjälper. Bra, vänd rätt upp, ja. Hallå. Bra, och så går du på sidan, ja. Så går du tillbaka. Och sen går du tillbaka igen. Ta det lugnt nu, ta det lugnt. Tänk på kvaliteten på övertälsen. Bra. Och så tillbaka igen. Och så sitter du mitt över. Bra. Ta en gång till. Du kan gå lite längre åt sidan. Och sen är noga med rakriktningen när du avslutar. Bra, ta lite mellantrav du. Tänk på skänken. Inte tunga med skänken hela tiden. Ja. Bra uppvändning, så ja. Jättefin och tillbaka. Lite till, led ut där. Bra, och så på andra hållet, led ut till höger. Led ut till höger. Och så på andra tillbaka. Ja, bra. Och rakt ut där, bra. Nu var du jätteduktig, känner du där? Kom på valsen. Där var han jättefin. Ja. Och då rider du samlad trav, en hel diagonal först. Vänd in och så samlar du traven nästan ner till skritt. Hela vägen. Samla. Ja, samla traven, ännu mer. Samla. Där ja. En gång till. En till diagonal med samlad trav. Nästan ut i skritt. Jag vill ha tillbaka mycket mera. Nu, rak, rikta, samla. Små babysteg uppåt. Precis, tänk uppåt. Samla. Samla mer, samla. Ännu mer, samla mer, nästan ett skritt. Tänk på tak. Då kanske det blir bra, så. Och nu får du rida fram till 1 i mellantrav och sen samla. Och då ska det vara rakt. Hela vägen, fram. Och sen upp, tillbaka, rakrikta. Rakrikta hela vägen. Samla hela kortsidan också. Håll ihop. Och så upp och samla. Ännu mer. Upp och samla. Mer till skritt nästan. Ännu lite halvt. Samla. Samla ihop nu. Fortsätt ut efter fyrkantsspåret och samla ihop. Håll ihop. Och samla ihop. Mer energi känner att det krävs. Mer energi i rida samlingen här. Du måste rida jättemycket här nu. Håll ihop. Fyrkantsspåret. Bra, håll ihop. Rida någon på tygen. Ännu mer samla.
också på tygen sen var. Alltihopa på en gång. Och samla. Duktig tjej. Håll ihop. Samla. Lägg dem på tygen. Och så in på diagonalen och så samlar du. Samla. Och så rider vi framåt. Lägre i nacken. Rund. Så ja, mer fram. Genom hela kortsidan. På tygen. Kom. Rid. Så ja. Och så fram. Och så nästan hela långsidan. Rid fram. Och tygen nu. Så rida framför dig. Så samlar du. Och rakt fram. Bra. Och samla. Ihop. Upp och ihop. Och så diagonal. Bra. Ännu mer ihop. Härligt. Och så får han gå fram sen. Där ja. Och fortsätt. Fram. Kom. Bra. Och samla. Och rakt fram. Och samla. Kom igen. Tillbaka. Ner till skrift. Nästan. Bra. Kämpa lite nu. Kämpa var så lätt. Bra. Och så in på diagonalen sen. Med på tygen. Kom igen nu. Med på tygen. Ja, duktig. Ännu kortare steg. Baby step. Kom igen. Håll ihop. Upp. Håll ihop. Ända ner till skritt nästan. Och så lägre i nacken och fram. Nu var han duktig. Fram. Ja, duktig kille. Och fram. Och så kommer du på volten och så blir det rökning. Och rund i nacken. Eftergiven. Och håller ihop. Och rider ökning. Och håller ihop. Och så rider du tillbaka. Och så duktig sig. Bra. Och så samlar vi nu. Inte släppa kontakten. Bra. Så. Sen kan du få skritta lite och klappa. Duktig. Oj. Så ska du rida hela tiden. Bra att du kliver upp och sätter i sadeln och sen kliver ner. Och inte hålla på som efter när man sitter på hästryggen. Det är jätteduktig man. Jättefin blir han. Men det består ju då... Man måste kunna ha en fast man rider framåt eller bakåt. Jättebra jobbat. Och det här kan du jobba med själv. Men jag rekommenderar inte att hålla på och öka så mycket om man inte har bra underlag. Och om man inte har dem på tiden. Men lite så här gummisnor faktiskt kan man faktiskt sitta med.